Tony och Maria inför djävulsrallyt här i Kanal 5. Första banan, har ni lust att presentera lite hur den ser ut och hur det kommer att gå till? Det kan, det, absolut. Ska vi prata om hur vi tänkte starta? Ja, vi kommer, vi startar där uppe och vi revar och vi går full fart ner för backen. Vi kommer flygande upp för backen här. Vi kommer lyfta av, landa, köra rakt genom tunnel, slå igenom alla kartonger. Runt kurven där borta så högt som möjligt. Gasa när vi kommer ur kurven. Och rakt fram genom kartongerna. Sen kommer vi gå igenom de två stora hängande orangea, bara knuffa dem åt sidan. Sen kommer vi in i kurven här och sen kommer vi glida runt två gånger runt den där hjulet och rakt fram knuffa bort alla tunnor som finns där borta tillbaks runt hjulet. Sen gasar vi som satan upp på en hjul, kommer ner, landa och rakt in i slutmålet. Oj, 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 det låter nästan lite... Det där gjorde du ju bra. Ja, så går det till när man fantiserar, men verkligheten är en annan femma. Men så har jag känslan i mig just nu att det blir så där. Då blir det du som kör den här banan, kan jag säga. Gärna. Vad tror du att det finns för risker? Är du rädd för att volta med bilen eller vad kan hända? Alltså jag tror ju det som verkar läskigast, det är om man åker in i de där metallpelarna i tunneln där. Det lär ju göra ont. Alltså. Det skiter jag fullständigt i. Jag vill bara komma runt och runt. Sen om vi rullar över så får vi göra en halv avlanda på hjulen och bara fortsätta.